Som når ända dit. Vad det står på stilen här. För jag kan ju inte läsa. Varenda morgon och du är bara ute och ränner. Ja, ja, var har du varit? Ja, fru. Ja, gå nu. Jag har tagit emot. Jag ska ta snacka med dem. Jag ska snacka med dem nu. Och här får ni lämna gåvorna där inne i den dörren där. Och där sitter för det mesta då någon som tar emot och skriver upp vad ni kommer med för skatter. För det vet ni väl att ni får betala skatt. Jag har en ask. Den är minst 100 år. Den blir bara högre ju mer tia går. Den blomstertid nu kommer med lust och färgstol. Nu nalkas ljuva sommar, då gräs och gröna den kardan har stöd som man inte gör så.